Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Varför blev det IFK Göteborg? Det var inte... Jag tvekade inte direkt när de hörde av sig första gången. Det är en klubb som är hungriga. En klubb som jag tror på kan vinna SM-guld. Det är därför jag är här. Jag vill vinna titlar. Och sen är det ju en klubb som jag känner till sig innan. Jag menar, jag har ju alltid varit Blåvitt-supporter. Så att, det var inget tvekan på min sida. När de hörde av sig första gången så visste jag exakt vad jag ville. Och, ja, efter samtal med både Håkan och Micke Stare så kändes det som att vi var på samma bana. Så att, otroligt skönt att vara här, verkligen. Vad för typ av spelare skulle du beskriva dig själv som? De flesta har säkert sett mig spela på plan, va? Men alltså jag är väl en spelare som har en bra högfot som blivit uppmärksammad senare år. Det är något jag alltid haft egentligen. Va? Men självklart jag har en högerfot som talar. Det har skött fasta situationer och mycket inlägg. Och sen kanske jag inte är den snabbaste spelaren, men jag har en spelförståelse som jag också tycker är en av mina starka egenskaper. Att jag vet vad jag ska göra med bollen innan jag får den. Sådär, så att, och sen på senare år så har man lärt sig att jobba åt båda håll också. Då, så att jag tycker ändå att jag är löpstark också. Då, så att, sen får de andra bedöma resten. Då, men det är väl den typen jag är. Du har varit här i klubben en kort session innan. Nu kommer du tillbaka till en ganska förändrad klubb. Finns det någonting kvar här från när du var här sist? Nej, men det finns ju både personal och några spelare som är kvar. Va? Och sen, jag menar, det mentalitet finns ändå kvar. Man märker ju av när man kommer innanför dörrarna att det är en stor klubb och att det andas mycket positiv energi. Det märker man verkligen av. Sen har det blivit förändrat. Att det blir bättre faciliteter. Och kolla på anläggningen nu, det är fantastiskt. Va? Och bra miljö så där, som är viktigt för oss fotbollsspelare för att vi ska lyckas. Så att, det är som uppdykat för oss. Det är bara för oss att ta åt oss och verkligen ge järnet. Så att, jag ser fram emot fyra spännande år och förhoppningsvis ska vi vinna titlar också. Och ni har nu gått in i träningen inför 2014. Dubbelpass igår, tror jag, ett boll idag. Hur har det varit de här två första dagarna? Jag hade vetat att det var två fyspass. Det har inte kommit tidigare, va? Nej, men skämt åsido. Det viktigaste för mig är bara att träffa grabbarna och träffa allihopa i klubben, va? Så att man kommer in i det, va? Sen är det en sån period, jag menar, det är inte så mycket boll utan det är tufft och det ska det vara också. Man gör ju, som man säger, man gör en insättning i banken, sen plockar vi ut sen när serien drar igång. Så att, det ser bra ut, tycker jag verkligen. Många spelare som är i form och sådär och ser starka ut. Så att, och själv känner mig personligen väldigt, väldigt stark och min form är väl, känner mig själv att jag blir bättre med åren, känns det som. Så att, när jag känner mig riktigt stark så att man, även om det är december månad så ser man ändå fram emot redan mot de riktiga tävlingsmatcherna. Så att, men vi har lite att jobba på fram till dess och två läger här nu så att, som jag ser fram emot. Så att, nej, det ser bra ut. Om vi tänker så här inför säsongen nu 2014, har du några egna målsättningar? Vad vill du få ut av dig själv nästa år? Nej, men alltså jag har ju nämnt mycket tidigare om det här med revansch då, va? Och det menar jag att jag vill visa lite mitt folk eller mitt hemmafolk här, vad jag går för. Som du sa innan, jag var här tidigare och var väl en ung talang som inte riktigt fick ut det jag ville och inte riktigt fick den chansen. Då, utan nu är jag en spelare som har några år i nacken här nu och kommer med mycket rutiner då, känner jag själv. Så att jag ska försöka göra det jag är bra på och sen hoppas jag att det hjälper laget då, va. Jag har förstått tidigare så de har inte riktigt kanske haft den spelartypen då, va. Så att jag försöker göra det som jag är bra på och göra det bästa för laget. Sen vill jag ju vinna titlar. Jag menar, jag vill ju kunna lägga av fotbollen sen längre fram och säga att jag har vunnit SM-guld då, va. Och det vore en stor dröm för mig att vinna personligen med IFK Göteborg också då, va.